Hej, är din gemat? Idag ska vi laga ajvar, en klassiker från Balkan, en snabb variant. Grilla paprika och aubergine på båda sidor. De ska få rejält med färg. Sätt på locket och låt dem grillas klart tills de är riktigt mjuka. Cirka 10 minuter. Lyft av paprikan och auberginen från grillen. Använd en filékniv för att putsa bort skalet från paprikan. Vi tar bort det brända skalet från paprikan för att enbart behålla det mjuka, nygrillade köttet. Gröp ur auberginen med en sked. Hacka allt grovt. Lägg paprikan och auberginen i en mixer eller matbryddare. Mixa grovt. Du kan även tillsätta lite matolja beroende på vilken konsistens du vill ha. Lägg upp röran i en skål. Ajvar klart. Svårare än så här behöver inte det vara.